Hej, jag heter Melker Bäcker och har du följt mig under åren så vet du hur mycket jag älskar hemligheter och mystiska rum och platser. Det här vill du inte missa. Varmt välkommen till Retro Bunker. Som Patreon så får du tillgång till massor av våra gamla serier. Ja, bara så ni vet det. Så stort tack för att ni stöttar oss med att bevara svenskt militärt kulturarv. Men nu ska vi ner i en av de mäktigaste anläggningarna som jag varit i. En välbevarad pärla från kalla kriget. Titta på de här nu, riktigt, riktigt noga. Nu är vi inne i det som man skulle kunna beskriva som själva hjärnan i hela batteriet. Härifrån där allt styrdes. Och det här, det är vapenställ. Så titta nu noga på de här och de här. Så får ni en smak av hur stor den här anläggningen är. Vi är en relativt modern kustartillerianläggning från 70-talet och då var den top notch tekniskt sett. Härifrån skulle man kunna leda pjäserna som låg i närheten i bekämpningen av mål ute på vattnet. Alltså göra allt för att klippa ett landstigningsförsök i ett tidigt skede. Allt det här är byggt i ett schakt, ungefär 4 våningar ner i berget och betong så grov att man blir alldeles pilsk. Ännu fler sängar. Det som gör just den här anläggningen till den kanske viktigaste av alla som är bevarade från kalla kriget är att den är så orörd. Trots att visningar sker då och då så har den inte blivit museifierad. Ja, det är lite som att jämföra med bilrenoveringar. Har du en gång renoverat en bil så är den renoverad och inte 100% äkta. Har du en gång musifierat en anläggning så är mycket av autenticiteten borta.
Och det här, det är viktigare än vad man först kan tro, för det går aldrig att återskapa verkligheten. Så fort du lägger ett modernt filter på en gammal anläggning så har du färgat den. Och visst, det måste ju såklart många gånger göras, men jag hoppas att man aldrig gör så med den här unika anläggningen. Hoppas att du gillade det här klippet. Stötta oss mer än gärna och framförallt sprid ordet om Retrobunker så vi bevarar det militära kulturarvet tillsammans. Ha det nu fint, tjingeling!